Så kör jag ett sweeper här har tillbaka lite och då kör vi youtube-tips nummer fyra. Jag vet inte riktigt om det kommer komma någon mer episoder efter denna, men i alla fall så får vi se. Det kommer säkert komma någon mer. Jag kommer på lite mer tips då och då, verkar det som. Jag kom på den här här om dagen och det kan vara ganska bra att ta upp. Hur ska man nå ut med sin youtube-kanal? och så För att få lite folk som tittar och nå ut så att du kanske kan växa din fan-base och få din kanal att liksom växa hela tiden och, och Men innan vi går in på det så har jag ett Black Ops 1 gameplay bakom bakgrunden, jag går 18-3 eller 18-2 bara. Och, och köttar på ganska bra faktiskt och spelar ganska bra. Jag tycker det är helt okej, okay. det var typ den första matchen jag spelade på typ jättelänge här på Black Ops 1. Jag hade en match i förra gameplayet men det var en match som jag hade spelat efter typ på matcher. Så det här var faktiskt den första på väldigt länge jag har lirat, vilket är ganska kul. Och det är kul att gå tillbaka till de äldre koden och spela lite också. <coughs> Men i alla fall, hur ska man nå ut på bästa sätt då? Jag, det här är egentligen mina tips, det är ju hela den här serien, det är ju liksom vad jag tycker som är bäst, för liksom hur man når ut och så. Alltså det bästa är väl egentligen att eh, försöka spela med folk, eh, och det är någonting jag också vill bli bättre på, att försöka spela lite mer med olika Youtubers. Och eh, ska faktiskt försöka utveckla det här framöver på min kanal, och vilja spela lite mer med olika Youtubers. Och, jag spelar ganska mycket spel själv och lägger ut det, så det skulle kul att bara spela med lite andra Youtubers också. Och Det är också ett bra sätt att nå ut för den som kanske har en nyare Youtube-kanal Eller den som håller på ett tag. Alltså alla gynnas ju på det liksom, att man lägger upp, man spelar in allihop, sitter i en grupp och spelar kanske CS, och så spelar alla in liksom. Och Sen så lägger alla upp det på, var, på sina kanaler, och så länkar man varandra i description, eller i kommentarsfältet, eller man nu känner för. Och Det är jättesmårt för då tittar någon på den videon kanske om säger att jag spelar in med någon av mina polare och så kanske någon tittar på den här videon och så ser de att ja men han Sweeper, han verkar ganska nice, Se vad han har på sin kanal Då kanske man går in där liksom och kollar upp där lite så kanske man får en ny prenumerant på grund av det. Så det är väldigt bra att spela med folk, jättebra om du vill växa en kanal från grunden också. Från och ut i början, för det kan vara svårare i början, speciellt innan man har kommit upp i några subs. Så kan det ta lite tid. Men man får helt enkelt ge det tid och sen måste man vara liksom consistent med alltså uploads, alltså regelbunden. Alltså jag försöker ju lägga upp fyra videos i veckan, och det är liksom regelbundet försöker man ju göra det. Lägger man ut någon gång ibland bara för att spela så då kanske man inte växer på samma sätt som man gör kanske när man lägger ut regelbundet, för då vet folk med att det kommer videos då och då. Och då har man mer chans att man träffar på nya snubbar som sitter och söker på Youtube, liksom som kanske går in på kanalen och så börjar prenumerera liksom. Så lägg upp regelbundet, spela med folk och sen såklart ska du ha riktigt roligt. Har du inte roligt i en video där du sitter bara sitter ett är deppa då är det inget kul att se på. Alltså, är man glad och man tycker det är jättekul att spela och man får en till en riktigt bra video, det är oftast då som det går som bäst, om man säger så. Och försök att vara lite självkritiska till exempel mer kvalitet. Tycker ni det ser lite för grynigt ut? Tycker ni det ser lite dålig skärpa liksom? Eller ska jag ha lite mer färg i mina klipp? Alltså såna där grejer, det är också någonting som gör att folk kommer till kanalen och fortsätter titta också. När kvaliteten är riktigt bra. Och samma med micken och så. Är det något du kan förbättra hela tiden? Det är liksom här man måste tänka att hela tiden när man har en Youtube-kanal för att kunna nå ut också. Det har lite, Allt liksom hänger ihop när man gör en Youtube-kanal. Och sociala medier är också väldigt viktigt, skulle jag säga. Och så ha väldigt bra... Alltså vara aktiv på sin kanal. Svara på kommentarer, man har sina länkar till sina sociala medier bra grafik på kanalen, så man ser lite, lite information om kanalen på den här omsidan på Youtube. Och, alltså försök att liksom ha lite, vad ska man säga, alltså inte reklam, men alltså, du försöker ju hela tiden att ha en Youtube-kanal som ser så komplett som möjligt ut, och man ser så bra kvalitet, bra med videos, regelbundna videos. Och försök att ha lite förklaring om dig själv. Jag gör en introduktion till den första videon, som sagt. Det har jag sagt i de andra youtube -tips videon till exempel. Väldigt bra också. Eh, använd sociala medier som sagt, ha kul och lägg upp regelbundet, spela med folk så kommer det gå jättebra. Eh, och det är såklart mycket lättare med intressantare spel än att du sitter och spelar något riktigt gammalt som inte så många kanske tittar på, då är det ju ganska svårt att nå ut. Men om vi säger att du skulle sätta dig och spela bara CSGO till exempel så skulle det ju vara en fördel. För det är, det är ganska många som tittar på CSGO. Sen tycker jag inte att man ska gå efter vad folk tittar på, utan man ska gå efter vad man känner för att spela, så är jag i alla fall, Känner jag för att spela Black Ops 1 och jag spelar in det, då spelar jag in det liksom, så enkelt är det. Känner jag får spela CS ibland så gör jag det liksom. Så liksom, försök att spela in vad ni tycker, då kommer också... Alltså det, då blir det liksom lättare också. Men så, såklart så blir det ju lättare om du spelar de här spelen som är ganska vanliga på Youtube, eller inte vanliga men alltså de här är väldigt intressanta. De är ju väldigt vanliga eftersom de är intressanta. Men, alltså, och Sen kan man även försöka stå ut från mängden lite, man kanske kan spela något annat spel och försöka få in någon ny kategori på sin Youtube-kanal som kanske inte många andra har. Då kanske man kan sticka ut på den vägen. Alltså man får helt enkelt försöka hitta, hitta lite olika sätt för att sticka ut. Man kanske bara kör 4k i alla videos, det gjorde jag ett tag. Jag vet inte riktigt någon annan som körde 4k ett tag. Faktiskt. Men det finns säkert någon som körde det, det ska jag säga. Men försök att hitta sådana här sätt att sticka ut lite. Det, det är också någonting som gör att det blir lättare att hitta din kanal och så. Och sen att du har en ganska bra namn så, så, såklart. Det hänger ihop det mesta om man säger så i de tidigare youtube -tips videorna Så det är egentligen bara att titta lite bakåt där. Och så. Jag kommer Absolut göra någon mer video efter denna. Vi får se lite vad som finns att snacka om härnäst. Ni får jättegärna komma med några mer ämne och Youtube-tips jag kan ta upp och ge mina åsikter om och lite sådana grejer. Men det är bara att kolla in den andra, de andra videorna jag har lagt ut. De ligger väl i den senaste uppladdningsfiden. om du inte tittar allt för långt bort. Allt för sent på den här videon. Men det är egentligen bara att gå in på mina spellistor, finns det också youtube Youtube-tipsvideon. Jag kan länka den För Jag tror inte jag har gjort det i de tidigare klippen, så kan jag kan länka den nu. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Ha en idag. Bye!